Tjenare, välkomna tillbaka till kanalen. Idag tänkte vi ut och köra ett kvällspass några timmar och försöka bättra på centimetrarna för sommargäddan. Så vi hoppas på något riktiga... ett vildsvin idag, inte gris. Det hoppas jag. Vildsvin och tjurar är det vi är ute efter. Ja. Så jag hoppas det blir bra fiske, så ses vi. Fisk! Det är bättre fisk. Ja, jag ser det. Det måste vara den där. Det är bättre fisk. Det är bättre. Ja, ja, lugn, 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 lugn. Ja, kan han dra lina så du inte... Är det tunga ryck eller? Ja, det är det. Jävligt tunga ryck. Ja, men lugn, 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 lugn. Den lossnar i hoven. Precis. Då har vi Hamoudis första fisk här för dagen, för kväll. Vad har vi gjort idag, Hamoudi? Va? Vi åkte ut för att fiska lite kvällspass och försöka påöka lite centimeter till tävlingen. Kvällen började med att Alenko fick en följare. Den smeten. Körde lite tail. Tänkte vi att då provar vi att köra lite tail och lite långsammare och då jävlar oss man det. Så det var ju riktigt skoj. Det var riktigt gött. Och Mohammed, och vi har varit två pass innan då Mohammed faktiskt bommat. Så det var riktigt roligt att han får dra första fisken. Första gången han håller ihjäl greppet också på en fisk. Så det blir riktigt intressant. Här har vi den. En riktig fining. Dunder! Jajaj! Är du glad nu då? Skojar eller? Jag tror jag ska dansa lite. Vänta lite då innan du slänger i den. Jag ska inte slänga i den. Jag lägger den i hoven eller? Ja. Om du kan få ur kroken nu. Då var det Alenkos tur med en fisk. Andra fisken. Lekskador fortfarande, det kan se. Men han får åka in nu bara snabbt. När man är ute och fiskar är det alltid bra att ha en knipex med. För i vissa lägen när de sväljer kroken fel och allting så man knipsar av. Så fisken kommer loss och det är lätt att byta en trekrok så sparar man fisken. Bra tips. Än så länge efter en och en halv timmars fiske har vi fått två fiskar. Jag fick en 80 och Hamko fick en 87. Det var nästan en 90 fisk. Så det var ju väldigt bra. Så nu fortsätter vi. Hoppas vi på mer. Bättre eller? Jag vet vad du ska klara dig. Det är lite konstiga skak. Ta hovet. Vi var upp snabbt. Man vet aldrig, det är dumt att chansa här. Det här kan vara... Jag vet inte, för det kommer se fan gå jävligt djupt. Det kan vara bättre fisk. Åh fan, det ska nästan ut att vara 90 fisk va? Och den fastnade där i det. Och det kommer upp. Är du beredd? Nej man, det är tredje fisken för idag. Det blev en tjättis har den tagit på. Det var 80 kanske. Rätt så fin fisk. Väldigt pigg. Nu åker han tillbaka. Boom! Jag hoppas, jag tänkte bara kolla med, jag hoppas ni gillar såna här filmer. Lite ströfiske bara ibland morgon eller korta kvällspass. Får ni följa med och hänga med. Det blir som en liten vlogg lite. Åh, det är gött. Går inte bara att köra helhjärtat. Det är variation. Ja.
Det har gått sådär då. Tre fiskar, vi har kört 4-5 timmar. Vad har det varit? 80 fiskar allihopa? Ja, ingenting över 90 har det varit. Och du har tagit på en tail och vestin shadfish, 26 cm. Så, men det var bra kämpa. Det är så här man ska köra om man vill försöka få en stor i alla fall. Då vi kör sena kvällar eller tidiga morgnar. Nästa gång kommer den. Vildsvinet. Jag hoppas ni kommer gilla filmen. Ge en tumme upp, subscriba, så ses vi nästa gång. Tack!